Ulrika Eleonoras födelsedag den 23 januari 1732. En mycket vacker liten medalj graverad utav mästergravören Johan Carl Hedlinger. Och den här medaljen då, jag har visat den i en tidigare video, i ett ocirkulerat exemplar med full präglingsglans. Kvalitetsmässigt 010. Och innan jag berättar om själva medaljen då, så ska vi titta på de präglingstekniska aspekterna av den här. Och vi ser ju då när man vinklar medaljen på det här viset att den har full präglingsglans. Den saknar slitage. Det finns antydan av det som jag kallar för kabinettslitage. Det vill säga det finns på de översta punkterna, så kan man ju då se en antydan till så att säga, förändring i präglingsglansen då. Det vill säga att medaljen har legat på ett underlag i ett myntskåp. Och varje gång man drar i lådan så glider medaljen lite fram och tillbaka. Du får alltså en lätt ytfriktion som beror på kabinettet, alltså lådan den ligger i. Det kommer inte från cirkulation utan det kommer från hantering, så kallat kabinettslitage då. Tittar man sen på medaljen då, så har vi då, ska vi se om man kan få fokus på den här då. Det är problematiskt när man går in med en penna. Nu så. Tittar vi här i fälten så ser vi då någonting som möjligtvis skulle kunna vid en första anblick se ut som fläckar. Här. Och det finns här och här. Men det är råhet i metallen. Alltså det själva medaljämnet. Ämnet som har varit ofullständigt utvalsat innan präglingen, så då blir det små ytojämnheter då vid den färdigpräglade medaljen. Men det är ingen skada eller någonting som har tillkommit efteråt, utan det ligger i själva medaljämnet. Vi har en annan skada som kommer från präglingen. Vi har en, ser ut som en repa eller ett streck som går över fältet här. Det är en så kallad stampspricka. Om man vinklar lite grann och tittar noga på det, så ser man att den här sticker upp i ytan. Alltså det är en ås. Det kommer från att stampen som medaljen är präglad i har varit sprucken, vilket var väldigt vanligt när det gäller medaljer då. Och den här sprickan har då fyllts med metall under präglingen, och då har det blivit som en ås på den färdigpräglade medaljen då. Och samma sak här, man ser att den är oerhört vacker, saknar ju helt slitage och den har full präglingsglans. Man bortser från att den har den här lilla råheten i fälten som beror på själva mynt eller medaljämnet. Och om man då tittar på medaljen, det här är alltså Ulrika Eleonora. Hon tillträdde ju tronen då efter sin bror Karl XII. Hon var drottning i Sverige då 1719 och 1720. Och den här medaljen då är från hennes födelsedag då. När hon fyllde 44 år, och då var hon ju inte drottning längre, alltså inte regerande drottning, utan hon var drottning under sin makes regering då, Fredrik den första. Så den här medaljen då är alltså utgiven, präglad och utgiven under det gemensamma styret Ulrika Eleonora och Fredrik den första 1732. Och i omskriften så har vi då hennes namn och titlar, Ulrika Eleonora, DG, Dei Gratia, av Guds nåde, Regina Svecia, alltså drottning över Sverige då, eller drottning av Sverige. Tittar man sen på frånsidan så har man då en yppig ros som växer upp, och den här yppiga rosen är ju naturligtvis Ulrika Eleonora, en kraftig ros. Och rosbusken, eller roskvisten, den har då 44 blad, där varje blad representerar ett år utav de åren som hon har levat då. I det här fallet så är det 44 blad. Och tittar man sen på omskriften på medaljen, så står det då på latin tanto la serbi et celi k
kvanto är sublime. Och det betyder väl i princip, om man översätter den här latinska texten fritt då, må himlen bevara henne i proportion till hennes höghet. Och ner till i avskärningen då så står det voto publico alli 23 dien 1732. Så att på allmän begäran den 23 januari 1732. Så att för dig som samlar vackra Hedlinger-medaljer så har du nu tillfälle. Den här medaljen ligger på min hemsida. Okej. Tack.